Andy, eller? Ja. Han är ett skniv, eller? Han är ju värsta småfråga, alltså, eller? Det är inte en agghjälte i gamet, what the fuck? Har du slottat spela snäcken? Jag har lörd med honom som sju. Fan, kan man något lag vinna utan en agghjälte? Måste ju vara agility så man kan ha carry. Disa blir help. Protect. Terminate. Slutspel snäcka? Nej, men om de spelar skit som jag måste spela skit mot, måste jag ju spela skit. Så försöker jag fippa. Peebles är general ju bättre än snick. Eller, man har bättre carry potential, men också higher P, higher highs, lower lower rolls. Higher chance of feed. Ja. Men med snackan kan man inte bara göra någonting själv, då måste man ha idioter som gör någonting. Man ska göra om man ska carrya med den. Men näs kan man bara carry om man gör någonting. On the move. Paus. Fan vad nice, jag älskar fan paus. Det må du göra. Pew! I misclick. That's okay, it seems. Jag hade ingen grej så jag tvungen att hoppa där. Jag glömde bort att de hade en dev. Jävlar. Nice forgetfulness. Tänkte bara gå hem, ja. Bara när du går hem då. Protect. Dominate. Stacks. On the move. Affirmative. Don't worry. I can solve any problem with my fist. You got it. On the move. Vad du finner eller? Nu är inte lite av bevis. Jag blev kuckad. Skulle inte ha gått för det. Sopjävel. Du har dött ändå. Jag har lite chans på att kunna refrail. Jag fick det även så det var ju lugnt. Det är obvious att han skulle grill. Get out, tror jag. Kommer ta eller vi fattar på. On the move. You got it. Wait, Yogi. Affirmative. You got it. Fundera på att gå på en William special. Stones throw away. I was made. Men hela världen är så jävla överviktig. How inconspicuous. They will never suspect a thing, William. Nice. This is us. In the meantime, som William var en fitta. Alltså jag har aldrig varit med om att folk är så tjocka, alltså varenda människa våldblockar mig, jag kan inte röra mig. Jag tror att min illusion. Ja men det spelar ingen roll vad det är, alla, vem jag än har varit i närheten av så har jag inte kunnat röra mig för fem öre. Alla är så jävla feta. Fittorer som är så jävla tjock. Jag kan inte trycka eller?
Kill it, Queen, fire! On the move. Jävel. A stone's throw away. Protect. Dominate. On the move. Affirmative. Längre bak ska han. That ability is not ready. Protect. Terminate. A stone's throw away. On the move. Där. Gick. Kom tillbaks kompis. Det behöver mer material att kasta snart. Ja, så trevligt. Gick. Vad? Jag har inget bättre för mig. Ajajaj. Får han ut nu? Så hade de mission eller? Full geta min bästa vän om jag vill. Kommer Plague snart. Ah, Plague! Satt och kollade på Plague här om dagen, tycker de det? Plague han sönder det. Det var det. Jack var ju hemma, hade trevligt. Var och plocka bär som en dum jävel. Ja, men jag får plocka bär om jag vill. Vad plockar han för bär då? Trump sög isen och lingon. Har ni gjort det? Det är inte just osas, men om man venture off ett tag så finns det. Off angles, då vill jag må chilla på. Don't throw away. Oh no, jag fucking korvfingrar så mycket! KFVM. KFVM. Don't throw away. Enemy goes boom. You got it. Let out some steam. Blink in flygandes. You got it. Okej. Okay. Åh nej, det där var en plague. Fyra säckar att ta oss tillbaka, boys. Gillar den där DR'n låg bara där i några minuter. Jag antar att DD'n baitade hägen. Jag tror den där DD'n som han tog upp baitade han ganska hårt att stick around. Jag är en DD-grappan. Jag mådde bunka. Damn the new blocker. Gjorde jag inte så, William? Det vet jag. On the move. You got it. Går de på bossen eller förstår han så jävla känns? Kanske. Ska vi kolla? Ja, de är där. The stones throw away. Come down. Ja, jag är död. On the move. There's no way. Affirmative. Fitt lyder!
Man tossar en millimeter utanför range och sen när man ska ha sprungit upp till fittan, då idioten man ska tossbäkat på sprunget som en jävla korvröv. Vi om någon borde ju gå på bossen. Ja, inte mycket damage. Gå boss! Dude, what the fuck are you doing? Vad ska vi göra? Det var njuka creepvåg, sen drar vi bara. Gå boss, davai espanjol! Pling pling! Pling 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 pling! Showtime. Jag bryr mig. Ja, de kör när stratan sitter i basen. Best strat. Sitta i basen, det är min favoritgrej. Vad gör han? Helt sjuk i huvudet. Nej, too soon. Well, han är död. Jag har bara tur då. Fyra säcken när jag kan göra något. Mana kvar alltså. Ingen ult. Nej, jag manar mig ingen ult. Fan. Oh yeah, turns out he was not a threat anyway. You got it. The stone throw away. What the fuck? Nej, jag drar en grund när man hoppar så där. Jag fick en sån där grunka på mig. A ground. Plagat eller? Nice jävla exchange. Soporer. Jag var ute på siege-maskinen. Ska vi köra en till? Play right now, that's super.